Nästa gäst här i Speakers Corner är Henrik Jonsson som är vd för Eurofins Food och Agrotesting. Välkommen hit. Tackar. Ni är ett av de företag som år efter år faktiskt har högst deltagarantal här på Livsmedelsdagen. Tycker vi är jätteroligt. Hur kommer det sig? Ja, en av anledningarna är ju självklart att vi är en av huvudsponsorerna här då. Och det här är också en av de tillställningar per år då hela livsmedelsindustrin samlas. Och det var ju många av våra kunder här de här dagarna. Och det är ett utmärkt tillfälle att träffa våra kunder. Träffa nya kontakter, söka nya kontakter och även få en indikation åt vilket håll hela branschen är på väg åt, trender och så vidare. Va? Vad tycker du om årets seminarier? Har du lyssnat på föredragen någonting? Vad tycker du om dem så här långt? Ja, så här långt har det varit bra tycker jag. Stefan inledde ju med fantastisk energi och talade om framtiden, vilket var mycket inspirerande. Och sen fastnade jag också för Findus presentation av hur de från sin synvinkel upplevde hästköttskanalen då. Vi såg ju andra delen, analysdelen av det då. Och det var ganska gripande faktiskt stundtals på det sättet, medial bevakning och så vidare. Så att de två var väl mina favoriter. Jag är benägen att hålla med där. Har ni på ditt företag där du jobbar fått ett litet uppsving nu efter det som har hänt just med tanke på hästköttskandalen och så? Ja, vi hade ju definitivt ett uppsving i våras då när det här bröt ut. Det var sett efter själva pucken i våras där. Det är att flera av våra kunder då kommer lägga med det här som en standardanalys i sitt kontrollprogram för 2014. Då. Så att från att ha varit en specialanalys så går det in i ordinarie kontrollprogrammet. Då. Det är ju lite intressant. Men tror du att det kommer dala lite nu då? Eller hur du liksom... Ja, det har dalat lite efter den här initiala pucken, men det har också satt fokus på det här med redlighetsaspekten och det här med tillit och transparens, och det har också återkommit till flera av de här presentationerna då, vilket jag tycker är intressant då, att både i Stefans och i Findus var det ett ganska genomgående tema med transparens och så vidare, så att det är ett viktigt ämne. Stort tack för att du kom hit och lycka till framöver. Tack så mycket.